Hej, Jenny är toxic. Han har suttit hela tiden. Espan. Vad är Espan? Sin vackert bomb alltså. Har han annan tid? Han har ingen tid, han har ingen tid. Nej. Nice, alltså, bra. Vadå? Sitt en jävla gamer alltså. 1 minut 2 minut 60 och 1 minut 88. Alla droger. Då detta. En kvar. Nej, han är inte där, han är mid va? Du såg honom. Han gick på tur. Han gick. Det är klart att komp lägger an, alltså, jag är inte ens orolig. Sight. Nice. Plant på en annan. Kommer från mid, så är vi med. Härifrån banan med det. One here. Fan, jag fick inte honom alltså. Last grave runes. Snyggt. Jag tog all light precis. I'm not your friend, guy. You stupid boy. Stupid boy. Let's go. Ja, jag fick en jag skadade en till. Kanske blir en P90 runda nästa. Ja. Nej, det kan funka på han. Vad fan är det? Here at one distinct. Ja, vi är så jävla bra, David. Vi är så jävla bra. Framförallt jag. Tacka. Take the AK, man, what? I can't get it now. Det finns MP9 ovanför. Ja. Nice, man, play time now. No time. Ja, yeah, nice. Oj, oj, oj. MV5, gubbar. Alltså, jävlar, vilken klass du gör. Hello. Hello. Fan, var han inte död då? Nej! Yellow, you're on tight. Bro, A-site. Hur lever du?
Ja, det är helt sjukt. Main. Åh, oh, David, du är så jävla bra! Valley, outside long. Han ser lite susig där ut. Ja! Ja, eller hur? Jag kände att den skulle träffa sig. Snygg HR av mig ändå. Ni gör inte riktigt samma här. En middle då. Jag börjar röra mot A. Eller så kan vi röra mot B. Jag ska inte. Jag lägger honom i hans penis alltså. Kör in det på. Han är sneak i mitten. Sist det på. De körde 5. Anko och Stelz. Han har AVP på korta mot korta vattnet till de agerar. Kan gå mid. Ingen kollar mid just nu. Han är master. Sa en vis på en gång. Det hände. I like this dope. Tapeten är riktigt ful dock. Men... Somber. Okej. Okay. Höger, Simon. Jajamän! Han är ju kuk, du. Jag kunde inte sagt det bättre själv. Jag vet inte om det är så smartast. Jo, men det kan vara smart. Jag misstänker det nog. Nej. Ja, nog. Han blir pappa blir det av en sjuk då. Oh, biceps många. Jag stiger kort. Fingar. Åh, oh, jävlar. Jag är en gal. Tack för den. Det där gick bra alltså. 5-7 alltså. Nice, kille. One mid, of course. Ja, bomb. One mid. Dead. Snyggt, kille. Tank! Vad sa, tank? Han ser oss. Behind. Nice work, Blue. Pompey, you fucking legend! Jo, det är så jävla bra! Jag tror en panka. Ja. Smoke diffus. Ja. Enkelt är det. Nej! Det är så jävla enkelt! Det är så jävla enkelt! Fint. Oj! En kort, en lång. Eller det var du som var kort. Allt var jag. Allt försökte toppa, vad fan. Bruh. Säkert 58. Bank. Hallå, Ankes. Hallå. Är du nära, scout? Inte längre. Jag lägger en app. En uppe, en sandbags.
Jag är en armad man. Ace. Jag vet inte om bollen som ligger där. Åh, han håller dig igen av. På A-sajt med AWP. Ja. Han kommer aldrig få tag på mig. Vänta på läktaren. Snyggt. En av de som ruttar har 1 HP, 2 HP. Jag håller hela ruttar. Svårt att typ springa kort eller någonting. Under mig, eller vid mig. Kom, kom. Kuken. Tackar upp till den. 1 HP där. Sista på sajtish. Sista minut 45. Mm. Nu han lår. Deffa då? Jag har inget kit. Deffa? Ja. Ja, han är run. Ja. Snyggt. Du har det. Jag tar av det. Ja, så bra, ja. Tack för det, David. Varsågod. Ligger han en 5-7 här, fast då? Pick. Ja, jag ser det. Klick. Här. Passen till höger sen. Men, va? Jag är glad i mannen. Perfekta! Alltså du är så fruktansvärt duktig alltså. Ja, jag överlevde också en grej. Bommar här. Jag till den. Sista var uppa. Länge sedan. Okej. And we're back again. Allt är lite vanligt. Här kommer, här kommer. Jajamän David, jajamän, ta bara saker. Nej, du tar saker. Jag kommer runt till dig. Bra. Steven död. Nu, det här är på en jävla. Nice. Sight. Sight. Yes David. Åh David, det är så jävla sikt. Så är det. Mors.